being not allowed into the country. So don't panic, guys. We've locked all the doors and all that. Basically what the hold up here is that euro. Och här finns nu Halil Karavelli, välkommen hit. Tack. Som är Turkietkännare och verksam vid Institutet för säkerhets- och utvecklingspolitik. Det här toppmötet idag och det här undertecknandet av avtalet, varför görs det? Jag var för att säga det du sa nyss, att Turkiet är en del av lösningen. Nej, Turkiet är inte en del av lösningen. Turkiet är en del av problemet, vill jag sagt det först. Vi ska komma till det mer också sen. Men varför gör man det här från båda sidor? EU, när det gäller EU är ju svaret mycket enkelt. EU vill stoppa flyktingarna. Och när det gäller Turkiet är svaret dessvärre inte lika uppenbart för många som det borde vara.
vad Turkiet och dess allt mer auktoritära president Erdogan vill ha genom det här avtalet, det är internationell legitimering av sin förtryckarregim och internationell sanktion, vilket han skamligt nog idag har fått. Det är en skammens dag i Europeiska unionen. Vad är det han får ut då, om man tittar på det? Vad får han av EU, förutom de här miljarderna? Han får pengarna naturligtvis, vilket inte är ovisat, men framförallt så får han internationell respektabilitet och erkännande. Vi ska komma ihåg att Erdogans regim har ju blivit allt mer auktoritär under de senaste åren, och EU har därför frusit relationerna med Turkiet. Nu öppnar man upp det. Nu gör man det precis tvärtom, eller hur? Nu omfamnar man ett Turkiet som har blivit djupt auktoritärt. Den turkiska demokratin är denna veckan definitivt slut. Man kan inte ens låtsas att Turkiet är en demokrati längre. Man ger Erdogan nu, belönar man Erdogan genom att, inte bara genom pengar, utan man också återupprättar medlemskapsförhandlingarna med honom, öppnar nya kapitel i förhandlingarna och bjuder in Erdogan, Turkiet, till regelbundna toppmöten 2 gånger om året. Så... Ja. Jag tänkte bara, innan vi kommer in på det som jag ser att du bubblar av, nämligen kritiken mot detta, så tänkte jag bara höra EUs önskan då här om att Turkiet ska hjälpa till att bromsa eller stoppa flyktingströmmen till Europa. Har Turkiet möjlighet att göra det? Vad spelar Turkiet för roll när det gäller flyktingarna? Turkiet använder flyktingarna som ett utpressningsvapen mot EU. Det är klart att Turkiet har alla möjligheter. Det var ingen tillfällighet att de här flyktingströmmarna släpptes loss från Turkiet i somras. Det var heller ingen tillfällighet att det skedde samtidigt som Turkiet återstartade sitt krig mot kurderna. För att man då på något sätt dolde detta budskapet i Europa var att säga ingenting om vad jag gör mot kurderna. Mm. Därför att jag släpper ut flyktingarna. Det är hur enkelt som helst. Nu låtsas man från EU att man ger pengar till Turkiet för att hjälpa Turkiet att bevaka sina gränser. Det är ju struntprat. Därför att vad Turkiet är ju oerhört enkelt. De flyktingarna kommer från lägen, landvägen. Det är bara att sätta upp posteringar och stoppa bussarna. Eller vid kajplatserna. Turkiet behöver inte skärpa sina... Turkiet behöver inte någon hjälp av EU för att så att säga behålla flyktingarna. Så den delen skulle kunna vara framgångsrik då, om man ser ur EUs perspektiv? Men då har man gett efter för Turkiets utpressning. För Turkiet släppte ut flyktingarna de facto in i Europa för att få någonting i utbyte. Och det varför är det helt fel att berätta? Varför är det helt fel att... ingå avtal med Erdogan idag? Därför att helt enkelt, och precis av de skälen som EU inte har haft någon relation med Turkiet de senaste åren, därför att man har bedömt helt riktigt att Turkiet är inte en respekterar de demokratiska fri- och rättigheterna sedan 2013. De våldsamma nedslagningarna av de fredliga miljöprotesterna i Istanbul 2013. Turkiet är idag, bara två dagar innan EU-toppmötet, så fängslades chefredaktören för landets enda kvarvarande oppositionstidning. Stängdes i fängelse tillsammans med en av sina reporter därför att de har rapporterat om Turkiets vapenleveranser till jihadisterna i Syrien. Alltså, ett land där det inte finns någon pressfrihet finns det heller ingen demokrati. Och Turkiet är ju också en del av problemet, därför att Turkiet har ju bidragit till att skapa problemet i Syrien genom att skeppa in vapen till jihadisterna och också låta jihadister transitera genom det turkiska territoriet. Men du, Stefan Löfven, Sveriges statsminister, säger idag att det är självklart att vi ska ta upp de här frågorna. Här får vi en möjlighet till dialog med Turkiet och ta upp frågor om mänskliga rättigheter och allt som är problematiskt. Önsketänkande. Och jag skulle säga kanske ännu hårdare struntprat. Effekten av detta kommer bli det rakt motsatta mot vad statsministern säger. Därför att nu har den turkiska regimen fått carte blanche. Nu har de fått besked från EU. Du kan göra vad du vill. Du kan kasta journalister, chefredaktörer i fängelse. Du kan förtrycka kurderna. Och du får ingen bestraffning för detta. Du får tvärtom en belöning. Jag befarar att effekten av vad EU nu har gjort är att förtrycket och våldet i Turkiet kommer att eskalera. Igår dödades en ledande kurdisk människorättsaktivist, en advokat på öppen gata. Jag befarar att fler liknande saker är att vänta. Så att det vad EU nu har gjort är, jag är rädd för, kommer att leda till ett eskalerat våld och förtryck i Turkiet. Men du, vad är alternativet då? För att det är väldigt många EU-ledare som uppenbarligen är pressade av flyktingsituationen. De vill ha det som Turkiet då kan erbjuda, som du säger. Ja, de har ingått ett avtal med djävulen. Och det är klart, därmed har ju EU på något sätt sålt ut sin själ. Det är klart att alternativet är ju att låta flyktingarna komma in till EU. Men vad EU har visat nu och vad vi visar i Sverige är att vi är beredda att göra vad som helst på nationell nivå och på EU-nivå för att stoppa flyktingarna. Det är budskapet, och därmed har EU sålt ut sin själ. Halil Karavelli, ett stort tack för att du kom hit. Tack.